vid en av dina presskonferenser efter under din tid som spaningsledare, så sa du så här: när sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Vad syftade du på då? Ja, jag tror inte tiden medger att jag vill beskriva det. Jag tror inte heller att det är någonting för KU:s verksamhetsområde. Jag tror tvärtom att det är intressant för KU. Vi kan ju inte bedöma förrän vi har helheten om det är en intressant uppgift. Nej, men jag väljer att inte kommentera det ytterligare. Du vill inte alls ge några kommentarer till detta? Nej. Någonting som i grunden kan förändra det svenska samhället måste ju vara ganska intressant för KU. Ja, men jag avstår. Tack.